Gensi. Jädrar. Ja, vet ni mina vänner att det finns folk som påstår att jag har blivit snurrig i bollen. Både igår och idag så. Jaha, nu kämpar jag. De påstod det både igår och idag. Men jag får väl erkänna då att jag känner mig lite i det huvudet. Vad fan är kontaktjäveln? Scheisse. Vad meningen jag ska göra med den bakom ryggen? Ja, visst fan är jag lite yr i bollen. Textillim har inte torkat än. Men det blir nog bra där i bollen. Inna baller som vi säger på. Vad är det för jävla språk? Jo, det där med yr i bollen. Eller snurrig i skallen. Det skulle jag vilja ha skriftligt på så jag kan skriva in mig på nya flotta dårhus som har byggt på Akademiska sjukhus område. Och jävlar vad fort han går här. Rättat massage. Eller vad heter det? Massaget.